Som är här idag på Dada Diner för en morgon starta frukost. Jag kommer att titta på menyn för att se vad som är bra för dagens frukostmåltid. Sedan börjar med att jag har mycket att studera om vissa ämnen att göra och lära mig om. Nu hade jag bara beställt min frukost nu. Bara några sekunder sedan, när jag sätter mig ner vid ett bord, som nu är klart för att diskutera mitt studieämne om kosmetisk kemi på röd läppstift. På vad jag läser om på en studieartikel, innehåller ett enda rör hundratals kemiska föreningar, inklusive killor, för att plumpa läpparna. Bara en enda läppstift innehåller flera hundra olika kemiska föreningar, varav några är naturliga. Pigment som används i röd läppstift tillverkas ofta av krossade kohiniala buggar som används i mat. Hyoscin används i vampiga djupnyanser och gör läppstift långvariga genom att reagera med huden. Behöver hålla sig till sanna fakta om föreningar, pigment, kohinial buggar, hyoscin, kapsaicin. Att ge sanna studieuppgifter om vad de menar och bättre förstå vad de är. Som jag tycker är det mycket intressant att lära mig om dessa saker. Kapsaicin som finns i chili verkar som en mindre irriterande för att klumpa upp läppar. Läppstift är i stor utsträckning sammansatt av olja och vax, vilket ger dem form och tillåter dem att glida smidigt på läpparna. Föreningar är adjektiv som består av två eller flera ord salt med bindestreck, streck, betvendom. Då finns det frånvaro av melanin, melanocyter, försvinnande av melanocyter och avbrott produktionen av melanin. Vilka eteriska oljor för vitiligo, när TH är naturlig hudpigment kallar det en dag. Sedan finns det så många typer av kohinial buggarmark som hålls skördigt i Oaxaca, Mexiko. Paketet kommer att färga en pund av varor till en medelhög nyans. Vid färgning med ett naturligt kohinial förjämnet för ett uttryck för att skapa de mest fantastiska färgerna tänkbara. Att slutföra. Kapsaicin är paprika som extraheringslösning i näsborre, kan minska klyfthuvudvärk i 60 dagar. Jag hoppas att jag inte gick långt för mycket på min undersökning av läppstift. För att förklara lite mer i läppstift av pigmentet som används i rött läppstift är det ofta gjord av krossade kohinialbuggar som lever på kaktus. Färgen är känd som karminred eller karminsyra och bereds genom att koka insektsorganen i ammoniak eller natriumkarbonatlösning. Blandningen filtreras därefter innan hydratiserat kaliumaluminiumsulfat tillsättes. Så det här var vad jag hade tittat på detaljer om ingredienserna, och det finns så mycket mer att lära mig om och så bara förutom det så mycket att titta på om du verkligen vill veta något och ta tid på denna typ av studier. De djupröd läppstift och formler som hävdar att de är långvariga innehåller ofta en kemisk förening som heter hyoscin. Färgen förändrar subtilt färg när den appliceras på läpparna och framkallar en läppstift som har en något blå snitt. Ingredienserna för den perfekta pouten är kohinialbaggar ger pigmenteringen för röda läppstift. Hyoscin används i vampiga djupnyanser och gör läppstift långvariga. Titandioxid läggs till rött pigment för att producera söta rosa nyanser. Kapsaicin, en förening som finns i chili, ger en mindre hudirriterande så att den plumpar upp läpparna. Kanaurbavax ingår i läppstift som finns kvar i en varm bil. Kastortolja gör att läppstift kan glida på läpparna och påverka dess glans. Färgen reagerar med amingrupperna som finns i proteiner i huden, och denna reaktion gör att färgen intensifieras för att bli en djupare röd. Kanaurbavax som är obundat från den brasilianska kanaurbapalm gör en läppstift mindre sannolikt att smälta i solen eftersom den har den högsta kända smältpunkten för vilket vax som helst vid 87 grader C. Förutom att hålla läppstiftet i form, kopplar vaxen också andra ingredienser och kan bestämma dess glans. Oljor, såsom resinolja, utgör omkring 65% av läppstift och ger kosmetiska egenskaper för att minska hudens mjukgörande egenskaper, liksom att glida på läpparna.
fler saker för mig att lära mig på sidan av ledig tid för förbättringar på allmänna färdigheter för att vara polska på kommunikationsförmåga. Vid kommunikation är en del av varje dag professionell liv. Ju bättre du är att konversera, ju mer imponerande blir du. Kritisk tänkande är en person som snabbt kan tänka på sin känsla är en tillgång till någon företags arbetsplats eller utanför jobbet eller organisationen. Jag har mina skrivförmågor för att kunna organisera tankar i sammanhängande form för att vidarebefordra meddelanden till din publik effektivt. Också på mig försöker mina engelska färdigheter och bättre mina färdigheter. Väl hoppas någon mint och min frukost ska komma ut för att äta så att jag kan börja min morgon rätt och gå till biblioteket också idag om detta för att studera om andra ämnen och tid. Fram till nästa gång kommer jag tillbaka igen med en annan tomt igen och ser er alla.